Jag har nu uppdaterat vår scen lite grann inför nästa del av den här modulen. Dels har jag bytt instansnamn på min röda knapp. Jag har numera döpt den till i_stoppknapp. Och det är för att lite mer tydligt visa vad den gör för någonting. Så det är ett mer förklarande namn. I ett här står för instance. Och det är inte helt ovanligt att man anger i för någonting så för att tala om att det är en instans. Till skillnad från att det är en typ eller en variabel. Och det innebär också att jag har fått under properties. Ska vi se här. Så. Så har jag också fått ändra instansnamnet här till i stoppknapp. Jag har också lagt till en ny knapp som ni ser. Och jag skapade den genom att högerklicka på stoppknapp och välja duplikat. Då fick jag en kopia på den och så bara jag bytte färg på den. Typen döpte jag till startknapp. Och jag gav just den här knappen instansnamnet i startknapp. Och det jag ska göra härnäst är att lägga till kodrader så att när jag trycker på den här, då kommer filmen att starta igen. Då så ska vi skriva in koden för den här nya knappen. Och den är så pass lik den förra koden att jag tänker helt enkelt bara kopiera mina tidigare delar. Ctrl-C, Ctrl-V. Och även den här delen. Ctrl-C, Ctrl-V. Och sen får jag självklart ändra lite grann detaljer här. Den här heter exempelvis i startknapp. Och jag får då ändra min åtgärd också, mitt funktionsnamn. Som jag skriver startklick här helt enkelt. Och då får jag ändra även det här nere. Och så använder jag kommandot play den här gången. Så jag har gjort exakt samma sak igen i princip. I startknapp .addEventListener, det vill säga koppla en händelsehanterare till i startknapp istället. Och åtgärden ska heta startklick. Och det är samma sak vi har nere i funktionen här. En intressant fråga är i vilken ordning man kan göra allt det här. Och så länge den här gruppen, så att säga, det här blocket hänger ihop och likadant det här blocket då, så kan ni faktiskt göra saker nästan i vilken ordning ni vill. De här två blocken kan stå i olika ordning. De här två raderna kan stå i olika ordning. Jag skulle kunna dra ner den här raden ner hit. Så att jag har den här event-listener-raden precis in till funktionsblocket, så att säga. Eller så kan jag ha alla de här raderna bredvid varandra. Mitt tips och min rekommendation är att ni har alla de här add event listener raderna tillsammans. För då blir det oftast lite mer överskådligt. Då vet man att har man alla dem på en och samma plats. Och sen har man funktionerna här nedanför på sin plats. Men rent tekniskt så kvittar det lite grann vart ni ställer sakerna. Play-funktionen här är helt enkelt starta filmens uppspelning igen. Så vi kan bara prova det här och se hur det fungerar. Och om jag först stoppar filmen så stannar den och trycker på play så fortsätter den gå. Så jag har nu gjort en stoppknapp och en startknapp.